Jag ser att det är många som inte har varit med förut, så därför ska jag nämna bara som hastigast att vi i vanliga fall har samtalskvällar under ledning av Stefan på ABS-huset på Övervägens kvarter. Där håller vi ut i en mindre sal, vi har ett Per Albin-rummet. Det är samma dag, onsdagar klockan 19. Så ni är hjärtligt välkomna dit i fortsättningen då. Sen kan jag också nämna att vi har som vanligt också en paus i mitten, ungefär vid 8:30, där man kan fika här nere i kaféet. Och sen efteråt så finns det möjlighet till fortsatt frågestund då. Okej, varsågod. Tack så mycket. Hjärtligt välkomna säger jag med. Och eftersom det är två föredrag sammanhänger med varandra så upprepar jag kort vad vi har förhandlat här förra gången. Och då närmast med hänvisning till den här skylten där i stort sett väldigt kompakt är ihopdragen vad vår avsikt är gentemot samhället eller allmänhet. Och problemet är att det kommer ni läsa på den där skriften att det är inte frågan om från vår sida eller från min sida, inte frågan om att bilda någon sluten sällskap eller samfund eller liknande, utan nå fram till samhället med det förslaget att vid sidan om det pluralistiska grundsynen som är ju allmänt etablerat och sedan flera generationer tillbaka och hela samhällsapparaten med uppfostran och utbildning är grundat på den grundsynen. Och förslaget är att få in också den urgamla tanken på ett oförändrat bestående vara och därmed den gamla enhetliga grundsynen, så att diskussionerna om det ofrånkomliga ställningstagandet kommer inte vara ensidiga, utan båda aspekterna hela tiden med, vilket kräver nu på bred basis både av vetenskapsmän, psykologer, kyrkor och vad ska vi kalla politiker som också är ansvariga för opinionsbildningen, att släppa sig till för filosofi i ursprunglig mening, alltså den filosofiska tankedisciplinen i sin ursprungliga mening, som blev nedlagt på 1600-talet, då när den moderna vetenskapen grundades enbart på de tekniska förhållandena i verkligheten. Den har grundats för att gå till botten med de tekniska förhållanden i hopp om att om vi kan utveckla en förståelse av de mekanistiska förhållandena i verkligheten, då kommer vi lättare kunna ta ställning till det som har alltid centralt sysselsatt mänskligheten, med själva livsfrågan, alltså hela tillvarons grund, orsak och mening. Alltså på den där skylten har jag kort skissat det här bestående varat. Det är en urgammal tanke, det är inte jag som har hittat på, utan det är lika gammalt som människan. Det har alltid figurerat i alla kulturer
vid sidan om det andra alternativet som alltid också var det pluralistiska alternativet. Så att det är inget nytt. Och därför vore det fel uppfattat att tolka det här som någon anhängarsökande eller slutet samfund, utan vår mål att nå samhället centralt med det förslaget att ta in även den möjligheten till grundsyn i beräkningarna när debatten om livsåskådningsfrågor pågår. Problemet är begreppet bestående vara eller en bestående, osynlig bestående verklighet bakom det synliga. Det är kanske den enda svårigheten att kunna riktigt föreställa sig. Jag skulle gärna vilja höra hur många som har begreppet klart och hur många som har begreppet inte klart. Ska vi göra en kort handuppräckning? De som har begreppet klart. Ja, i vilket fall som helst. Det är en för dagens människa nu var ett svårt begrepp, och det var svårt under alla årtusenden, eftersom hela vår verklighetsbild är motsatsen till bestående. Den är rakt igenom föränderlig, även om vi kan uppleva många oförändrat, i stort sett oförändrat bestående existenser, till exempel det närvarande, som inte ändras så snabbt att man inte kunde uppleva dem som bestående, i alla fall under kvällen. Sen vet man inte, man ändrar frisyr och man ändrar sådana saker, och sen kan hända vad som helst. Men vilket fall som helst så har verkligheten alltid varit helt föränderlig. Så att ett bestående verklighet kunde man alltid bara tänka sig bakom det föränderliga. Och det är det som är svårigheten, alltså som osynlig. Och därför har alltid figurerat det inom ramen av den så kallade trosfrågan. Därför har det kallats också livsfrågan för trosfråga. För man måste anta att verkligheten existerar, och det kan man bara anta, alltså bestående på ett bestående sätt. Det kan man bara anta på grund av det axiom som grekerna också tillämpade och många andra tänkare tillämpade, att något som är kan inte upphöra att vara, på grund av att ur ingenting kan inte uppstå något. Kan vi stanna här vid det axiomet? För det är helt avgörande naturligtvis för mänskligt tänkande om man utgår ifrån en bestående verklighet eller om man utgår bara ifrån det föränderliga. Det som man under alla årtionden har kallat för det panteistiska utgångsläget, där i grunden anses allting flyter. Det betyder det finns bara ett enda pågående i botten utan att egentligen det finns någonting som flyter. För den synen som är motsatt uppfattning till det bestående varat, för den synen finns ingenting som består, utan allting är stadd i oavbrutet förändring, och det är en oavbrutet pågående. Man har uttryckt det så att man kan inte titta på ett sten 2 gånger så att man ser samma sten. Eller man kan inte stiga ner i samma flod 2 gånger, för där i en flod är det mera begripligt, därför har man oftast använt den liknelsen.
För den flyter ju fram hela tiden. Va? Även om vi upplever där något som flyter, på samma sätt upplever vi här också en realistisk verklighet med våra sinnen, men grunduppfattningen var att det flyter. Och den uppfattningen som vi försöker då få in i samhällsdiskussionerna parallellt med den där flytteorin är just det att i grunden måste verkligheten bestå. Det måste vara något som flyter. Det kan inte bara existera flyt utan att det finns något som flyter. Det kanske är ovan tanke idag på grund av att dessa urgamla funderingar blivit nedlagda praktiskt taget totalt, i varje fall när det gäller uppfostran, den allmänna uppfostran och utbildningen. Men icke förty så hör till människans vanliga erfarenhet av tillvaron att vi upplever verkligheten som en runt omkring oss liggande storhet som vi ser inte någon ände på. Och det kallar vi för rum på grund av att vi upplever, eller rymd, på grund av att vi upplever det som rymd. Vi har inget fast mellan kropparna. Här vet vi att det finns atmosfärluft, men vidare har man tagit reda på att det är ännu lösare förhållanden mellan himlakroppar, trots att allting hörs ihop med gravitationen. Och den synen är just som förvillat människan under alla årtusenden och funderat över om det finns överhuvudtaget något som består, för på jordytan såg man att allting var föränderligt och förstörbar. För så långt har människan alltid undersökt verkligheten, att funnit att på jordytan är allting förstörbar. Dessutom visste man naturligtvis lika bra som idag alltid att allt levande föds, alltså kommer till på ett mystiskt sätt och måste ovillkorligen dö, alltså försvinna ur bilden på ett lika mystiskt sätt. Nu betraktar man inte födelsen så mystisk, för i födelsen ser man hur det hela kommer till genom befruktning och växer vidare. Däremot i försvinnandet är det helt plötsligt. Alltså allt som den kropp uttryckte innan, det försvinner helt. Det som är kvar, hela kroppen, alltså kroppen försvinner inte sakta på det sättet som vid födelsen, utan kroppens försvinnande är det där upplösningstillståndet som man inte längre knyter ihop med den levande varelsen. Mot att växten knyter man ihop med den levande varelsen växer. Men sen i en punkt lämnar livet varje levande kropp, och sen kroppen förfaller. Och det räknas inte till livet, utan det räknas till den andra processen där naturen tar hand om allting. Det ingår allting i naturens jämvikt. Men tillbaks till det bestående varat, för det är väldigt viktigt att alla förstår den tanken, att då är det inte tänkt att allt som vi ser hänger ihop. För det är det närmast liggande. Man talar om att hela universum är en enda levande organism. Det är en fel tanke på bestående varat, för det är så tänkt, har mänskligheten tänkt det ofta så, men så går det inte ihop logiskt för människorna sen, hela verkligheten. Utan man måste tänka det bestående varat bakom den synliga verkligheten, rent rumsligt eller kroppsligt existerande. För det där kroppsliga har vi en flytande begrepp för. För vad anser man som kropp? Betraktar man atmosfären kring jorden som en kropp? Kan man?
Mm. Mm. Ja, först är det himlakroppar. Men sen kan man se atmosfären som en kropp som innehöljer jorden. Vattnet, kan man se vattnet som en kropp. Mälarens vatten som en kropp. Mm. Jag vill bara hänvisa hur relativ människans kroppsföreställning är. För den är grundad på, och sen vad ska vi kalla då kropp om ni tvekar? Va? För jag vet inte om ni har tystnaden betyder att ni har tvekat när jag frågade om man kan anse luften utgör en kropp, atmosfären kring jorden utgör en kropp, att Mälarvattnet utgör en kropp, eller Stilla havet eller Atlanten. Möjligtvis om man är på väldigt stort långt håll, att man är inom rymdkomfort och ser i hela klassen. Ja, men du känner till Mälarens yta, du ser den. Du ser inte botten på Mälaren, men du vet att det finns en botten. Alltså du kan föreställa dig Mälaren som en tredimensionell kropp. På samma sätt som alla andra tredimensionella kroppar, eller hur? Och så är det jordens atmosfär, kan man också tänka sig som en tredimensionell kropp. Men den utseendet 70 kilometer ovanför jorden ungefär, va? Och sen jordytan som grund, som hela atmosfären vilar på samma sätt som Mälaren vilar på sin botten, så vilar atmosfären på jordens yta. Men finns det på föremål också? Ja, alltså var går gränsen mellan kropp och föremål? Plus? Alltså, alla barn, liksom alla djur, måste av ren praktiska skäl, praktiskt umgänge med den omgivande verkligheten, av ren praktiska skäl måste alla barn och alla unga djur som föds under koordinationen med omgivningen lära sig att skilja noga mellan kroppar som agerar utifrån sig själva och kroppar som inte rör sig. Till synes, alltså i alla fall inte utifrån sig själva. Måste det eller måste det inte? Djur måste också. No. Och det ligger för människan som grund för hennes bedömning av föremål och levande väsen eller kroppar. Och så sätt kan man uppleva att föremål är en helt annan grupp som man inte ska kalla kropp än levande kroppar som vi är vanligt kalla för kropp. Va? Om man inte går tillbaka till geometrin, va? Där allting är kropp som har en yta. Kan upplevas med den ytan. Det är därför uppehåller jag mig vid det här, för det är viktigt med det bestående varat att man tänker den rumsligt existerande. För jag vet att där stör det där kroppsföreställningar. När ska man tänka kropp? När det är så hårt som stål? Eller ska man tänka kropp redan när det är så pass mjukt att den är plastisk? Eller därför frågade jag, kan man tänka en flytande kropp också som kropp? Därmed vill jag hänvisa till att det har ingen betydelse i vilken av dessa former man tänker det bestående varat. Där stör också det där med andlig och själslig och kroppslig. Också sådana föreställningar som kretsar kring tänkandets möjlighet att fatta kroppar. Kan man tänka själen som en kropp? En abstrakt kropp? Ni har hört allihopa talas om själen. Ja. Kan man tänka det? Ja. Man pratar om andar, andeväsen. Alltså i princip tänker man, för det är tänkandet som är frågan om vad tänkandet mäktar och förmår. Tänkandet
måste ha i grunden för sitt tänkande något, alltså ett tredimensionellt existerande något att utgå ifrån. Kan tänkandet börja om tänkandet inte har något tredimensionellt existerande att utgå ifrån? Alltså inom filosofin, det är det där grundläggande grejer för filosofi. För filosofi tänks inte som något högstravande studium, utan filosofi bör vara hemma för barnasinnet. Tyvärr är det inte hemma idag, för barnasinnet matas aldrig med filosofi, utan det är så mycket annat som matas i barnasinnet. Och det är det som jag försöker just få samhället till att förstå, att dessa grundbegrepp måste vi också mata in i barnen, för att deras omdöme ska inte halta, deras omdöme ska inte vara ensidig eller bristfällig, utan från grunden uppbyggt korrekt. Och då är hela tänkandet grundar sig på att tänkandet måste utgå ifrån något, om det är mikrofon eller bord eller levande väsen eller rörlig eller inte rörlig, för tillfället har inte med saken att göra, men i alla fall börja tänka på någonting. Och om då inte rörelsen, det som man tänker på, skulle röra sig eller vara utlämnat för andra rörelser, så skulle tänkandet inte kunna pågå. För tänkandets naturliga uppgift är att ta reda på orsakssammanhang, och i det förloppet som vi upplever i omgivningen som tillvaro, och det förloppet är kroppar som rör sig på två sätt, kroppar som blir till och försvinner, det ena, och kroppar som rör sig från till varandra. Finns något annat? Och det är tänkandets uppgift, på samma sätt som ögats uppgift är att se, örat är att höra, så är tänkandets uppgift att bearbeta intrycket av omgivningen, som i grunden är kroppar som rör sig, förändras, växer och försvinner, eller rör sig i förhållande till varandra. Och därmed är naturen aktualiserad något som man kallar för orsakssammanhang, eller sammanhang mellan orsak och verkan. Och det bearbetar tänkandet, på grund av att tänkandet behöver ha en förståelse av orsak och verkan, för annars skulle vi inte kunna klara oss. Och det behöver djur också, så att djurs tänkande fungerar på samma sätt som människans tänkande principiellt. Jag kommer in lite senare vad den grundläggande skillnaden är. Alltså det bestående varat måste man då tänka som en rumslig, existerande, bestående realitet bakom hela verkligheten, som är lika stor som hela verkligheten. Har ingen betydelse hur stor den är. För vad är det viktigaste med det bestående varat? Kvaliteten, ja. Men sen det som står på skylten, att tänka det både i samband med helhet och delar. Att det är en helhet, och helhet förutsätter redan delar. För helhet betyder att något som är en hel, alltså det är flera saker och delar. Liksom ordet del förutsätter en helhet som delarna ingår i. Och del är alltid fler därför då. Och helhet är ett som omfattar delarna. Det är också en filosofisk begrepp, ett självklarhet, en axiom som hör till det mänskliga språket. Helhet kan man inte tänka utan delar, och delar kan man inte tänka utan helhet. Däremot kan man koncentrera sig på en del och bortse från den helhet som den ingår i. Och där har vi det mänskliga tänkandets stora problem. Att människan koncentrerar sig själv på sig själv, delen.
Och därmed utgår hon ifrån delen. Och sen finns inte 1000 oxar som kan dra människan tillbaks till verkligheten, så att få människan att fatta att hon hör till verkligheten, att hon är en del av verkligheten. För har man vant sig från barndomen att bara tänka sig hela tiden som en fristående del, verkligheten är borta, jag är inte bunden, för jag är helt fri, jag rör mig fritt, alltså jag hör inte till. Vad säger förnuftet? Hör vi till eller hör vi inte till? Alltså det finns inte någon människa som inte kan säga något annat. Men att säga det i en församling där frågan ställs, så att alla är tvungna att säga att vi hör till den verkligheten som omger oss, vi lever av det och lever i förhållande till den, vi är inte fristående. Den tanken också för den moderna människan, trots att hon vet det, är långt bort. Man kan inte förmå just detta att koppla över till filosofi, för där börjar filosofi när man räknar sig till verkligheten, alltså bryter det där egentligen felaktigt tänkt förhållandet att jag är här och där är verkligheten. Så upplever vi det dagliga livet, och det duger med alla dessa lekamliga behov och existentiella behov som alla behöver tillfredsställa, djur också och vi med. För den delen duger det. Men man kan inte sitta kvar i den synen och börja filosofera över själva grundfrågan. Vad är den yttersta orsaken till och meningen med hela tillvaron? Däremot flyttar vi in, och därför är det så viktigt att tänka det bestående varat som helhet bakom hela verkligheten. Alltså byta ut tomrummet istället för något existerande, oförändrat bestående existerande, rymden. Hur stor är rymden, hur liten är rymden är ointressant, för det är egenskapen som är intressant hos den bestående varan. Och om man tänker det bestående varat på det sättet, så måste man naturligtvis tänka det för människans vidkommande lika mycket som för alltets vidkommande, eller för himlakropparnas vidkommande. Både att tänka sig själv hörande till verkligheten på ett oförändrat bestående sätt, så att vår vistelse här på jordytan, det är en, vad ska jag säga, en liknande vistelse som när vi går på en bio och tittar på en bio. Vi är med där helt och hållet, va? Men då är det inte den ursprungliga verkligheten som vi är med på. Och samtidigt är det svårt att tänka sig att vi hör till det bestående varat som delar av hela bestående varat, och det bestående varats egenskap är den egenskapen som vi själva erfar som grundegenskap. Vad är grundegenskapen för allt levande? Nu kan vi koppla in föremålen. Medvetenhet, alltså den tillståndet som kännetecknar allt som lever, att den rör sig utifrån sig själv, och i och med det att den rör sig utifrån sig själv så måste man förutsätta att den vet om sig själv, den råder över sig själv. Mot föremålen där vi inte ser att den kan råda över sig själv
och förflytta sig i förhållande till andra kroppar. Eller överhuvudtaget agera på det sättet som vi kallar för liv eller medvetande. Mm. Alltså medvetande och föremål som inte har medvetande går att tänka den egenskapen genomgående för hela verkligheten. Överhuvudtaget tänka sig isolerat medvetande som förmågan att erfara. För resten kommer sen. Men har man inte förmågan att erfara, ta emot, förnimma, så finns ingenting att göra. Finns inte tänka, finns inte se, finns inte höra, finns inte någonting. Är vi medvetna så finns allting med. Är vi inte medvetna så är allting borta. Alltså på det sättet se medvetandet som yttersta grundegenskapen som skiljer levande väsen ifrån föremål. För hos föremål ser vi inte det här intrycket av medvetande. Det har varit ett problem för människan under alla årtusenden, för detta intryck utifrån, intryck av medvetande, det kommer in i vår verklighetsbild så successivt på jordytan. Himlakropparna ser vi inte som medvetna, för de rör sig inte på det sättet som levande väsen rör sig. De följer sina banor i ett mekaniskt förlopp praktiskt taget, och på samma sätt som föremål på jordytan. Och därför överförs också tanken på föremål så lätt på hela alltet. Däremot på jordytan smyger sig in det där medvetandet successivt från mikroorganismer, växter, djur och människa. För redan celldelning, därför börjar biologi med studiet av celldelning. Va? Det är där som gränsen dras mellan levande och dött. Va? För cellerna uppvisar redan ett självständigt liv. Och på det sättet kommer in. Men då kallar vi det för livet och inte för medvetandet. Och därmed egentligen förvillar vi oss själva. För vi borde kalla i grunden för medvetande. Och liv är medvetande utifrån omgivningen, när vi uppfattar den i omgivningen, men vi själva erfar det som medvetande. Eller erfar ni liv? Erfar ni liv? Finns det sånt som liv som ni erfar? Alltså, rent språkligt en oerhört viktig grej. Men slarvar man med språket så förvillar man sig själv. Och har man blivit lärt ett inexakt mångtydigt språk där man aldrig har frågat efter och aldrig har sagt bestämda meningar förknippade med bestämda ord, riktigt, annat än naturligtvis de flesta ord har bestämda meningar, mikrofon och bord och stol, men alla dessa meningar som rör livet och människan, de är otroligt mångtydiga och diffusa, för vi sätter inte oss ner och kommer inte överens om betydelsen. Jag vill fortfarande uppehålla jag mig vid det bestående varat, för om människan inte tänker sig som bestående i grunden, tillhörande verkligheten, då är människan lösryckt både i sin identitetsupplevelse och i sitt tänkande också, naturligtvis, när hon sedan bedömer sin situation på jordytan, där hon har hamnat genom födelsen hit och tittar omkring och fattar knappast taget ingenting.
Alltså när det gäller själva grunden. Mm. Går det att rent tankemässigt placera sig in i verkligheten på ett bestående sätt, så att man aldrig mera upplever att jag kan falla ur verkligheten eller försvinna eller komma till? Mm. Rent tankemässigt, för att undersöka vad är det för konsekvenserna som skulle följa för mänskligt tänkande om vi rent tankemässigt går inför det axiomet att ur ingenting kan inte uppstå någonting. Alltså är vi här, så måste vi finnas till och kan inte upphöra att vara. För den tanken var tillämpad också under alla årtusenden. Precis på samma sätt som den andra uppfattningen om flyt, så var det där bestående varats tanke tillämpat under alla årtusenden av människan. Och vad är det för grundbegrepp som förutom det bestående varat, vad är det andra begrepp som står för det där grundbegreppet? När man tänker det bestående varat, som det så står på skylten, inte bara som objekt, alltså en rumsligt existerande något, utan detta rumsligt existerande något har egenskapen medvetande, och därmed är det en subjekt som råder över sitt objekt, alltså råder över det bestående varat. Går det tänka så, eller så ovan att ni tycker att jag talar galimatias? Mm? Eller går det tänka så? Mm. Alltså som subjekt, vad var den subjektiva namnet på det bestående varat under alla årtusenden? Gud. Gud. Bara man gjorde alltid återkommande det felet att man tänkte Gud som en del som skapar andra delar för att inte vara ensam. Mm? Är det så man tänker, eller så man inte tänker? Mm? Gud, ingen människa kan tänka Gud annat än oförändrat bestående. För därför har vi det begreppet, för på det sättet har också sagts till alla barn under alla årtusenden, där barnen har uppfostrats till Guds tro. Barnen har självklart föreställt sig att Gud är bestående. Gud kan inte utveckla sig. Mm? Gud kan inte bli förändrat. Gud är densamme hela tiden, för det är identitet. Det kommer från latin idem, som betyder detsamma. Därför igenkännbar. Om något är absolut föränderligt, som enligt flytteorin allting är, så finns just inte den möjligheten att känna igen. Har ni tänkt någon gång på det? Mm? För då är det nytt. Mm? Det moderna samhället drabbats av en liknande psykos i sista tiden, va? Att det måste bli nytt. Allt måste bli nytt. För vi har hamnat i den situationen i dagens läge att detta föränderlighetsprincipen har till den grad accepterats och gått inför att själva förändringen har blivit en fullständigt självändamål. Överdriver jag eller överdriver jag inte? Utan vi vill förändra utan att vi tänker på att hela den psykiska belastningen sen är ju detta främlingskap som blir värre och värre. Därför för föränderligheten gör att människorna liksom tvingas till att vara oigenkännliga. Indirekt. Att hela tiden profilera sig på nytt. För man kan inte profilera sig på samma sätt som man profilerat sig igår. För då blir det tråkigt.
Ja. Men att man överhuvudtaget inte behöver profilera sig. Den tanken uppstår inte ens. För, Jakten på rolighet, jakten på fascination och roligheter. ja. Istället för att söka sanningen. Istället för att känna igen. Hela tiden. Något nytt berättelse. Vad är känslan att kunna känna igen som densamma? Vad är den känslan? Mycket stillsam känsla, ja. Tycka om. Ja. Tycka om. Kärlek. Kan man tolka det? Just detta, att känna igen som kärlek. Som förutsättningen för kärlek. För den andra är när man känner igen det, men man vill inte ha den. I alla fall inte i en viss sammanhang, till exempel som en giftig svamp. Man kan se det på avstånd men inte äta. För man hatar inte giftig svamp. Giftiga svampar, och många giftiga svampar ser det väldigt vackra ut. Så att man njuter av giftiga svampen som vackert när man vet att den är giftig och kan känna igen att det är giftigt så att det inte stör att den är giftig. Men däremot går man plocka svamp utan att känna till, då är man orolig, då funkar inte kärleken, för det igenkännandet funkar inte. Går det tänka kärleken på det sättet som igenkännande, känna igen, som alltid densamme. För den moderna människan är oerhört ovanligt på grund av att vi är helt gått in för att odla och utveckla olikheterna. Det hör till den här bilden som vi vill försöka förmedla till samhället, att likhet och olikhet är 200-procentiga värden som inte på något sätt konkurrerar eller stör varandra. Vi är 100% lika just därför att vi är medvetna om samma verklighet som omger oss, i stort sett på samma själsliga och kroppsliga villkor. Där är vi 100% lika. Och sen är vi 100% olika, tack så mycket, på grund av, alltså genom utseendet. För det skulle vara förfärligt om vi skulle inte kunna känna igen, inte kunna skilja varandra så. Alltså ändamålsenligt. Och dessutom är vi helt olika när det gäller utbildning. För man kan knappast tänka sig att två, elektriker som har samma yrke har samma utbildning. Man sörjer för, de får ingen diplom, att de får en grundutbildning gemensamt. Men om man jämför två elektriker så har de, ändå är de helt olika i sin utbildning. Även om grundutbildningen är densamma. För i elektrikerutbildningen ingår naturligtvis allt annat som de har varit med i barndomen, hela människan. Och därför är det som man allmänt ser som utbildning är olika, och utseendet. Då är det sagt vad som är olika och vad som är lika, och då kan man försona sig med olikhet och likhet utan att de stör varandra. Men om man inte säger vad är olik och vad är lik, då blir naturligtvis det där problemet att olikheten är fascinerande och likheten blir tråkigt. För likheten blir då upplevd som uniform.
För fascinerande därför, för hela alltet är fascinerande därför att det finns så otroligt mycket olika utseenden. Den är fascinerande. Den gör tillvaron så otroligt mångfacetterat och vackert och fint att det finns oräkneliga blommor, oräkneliga djur, oräkneliga allt med mineraler, former. Allting är otroligt formrik. Men när man bara lever med formerna utan den grundläggande funktionen bakom alla formerna, det subjektiva, utan bara lever med det objektiva, då är sinnet så pass inne i olikheterna och dessa jagandet av olikheter att likhet är tråkigt. För det är formell, det är uniform eller konformitet. För man ser likheten då också lika formell som man ser olikheterna formell, för olikheterna är formella. Men just det är det sköna att i grunden finns likhet och därför kan vi känna igen varandra. I grund och botten. Så att det är oerhört viktigt att ha båda med i bilden. Och då människans förstånd och den andra som har sagts under alla årtionden i samband med Gud, att Gud har skapat vår verklighet. Att verklighet, att det föränderliga är en aktion, alltså en aktivitet. En verkan, en oavbrutet blivande, en oavbrutet verkande vet vi. Bara det tvistade människan om det finns någon som står för, som orsak för hela skapelsen. Och då är det en Gud, eller också vi som står för den sidan, eller om det inte finns någonting. Det är tre alternativen om man diskuterat under årtusenden. Och det är tre alternativen diskuterar man idag med. Och fattar man att det är bara tre alternativ som finns, då blir ju naturligtvis diskussionerna oerhört förenklade. Blir ju inte. Och då kan jag fråga er, har ni tredje alternativ för orsaken? Antingen finns ingen orsak, då är det fritt fram för människans orsaksskapande, och då har redan människan tagit till sig skaparattityden och skaparviljan. Eller också ser man att, tänker man sig, för ser vi inte, men tänker man sig en skapare bakom hela detta pågående aktiviteten som vi kallar universum eller kosmos. Och då blir skapelsen enda möjlighet, om man tänker det bestående varat som hela verkligheten, att skapelsen utgår från helheten. Kan man härleda från människans delens synvinkel något ifrån helheten? Går det? Kan man härleda aktivitet ifrån helheten? Med det mänskliga förståndet. Försök. Jag säger att det är omöjligt. För vad ska man härleda den ifrån? För människans förstånd är just begränsat till att utgå från något i den pluralistiska verkligheten, för där sitter vi och där räknar vi på kausalitetsförhållandena. Utgå ifrån något och sätta den i förhållande till allt annat som vi upplever som något. Om vi utgår från helheten, det finns ingen möjlighet. Tänkandet är det här för. Utan tänkandet är här för att när helheten, det skapelsen som utgår från helheten, har åstadkommit dessa föränderliga och bestående bilder som skapelsen består av, eller som vår verklighet består av. Allting är föränderligt, va?
Men vi upplever dem tillfälligt som bestående. Och när den tillfälligt bestående, då kan vi utgå ifrån något tillfälligt bestående, men vi kan inte härleda någonting från tillfälligt bestående saker, för det varar inte bara så länge den inte förändras. En slutsats. Men från alltet kan vi inte härleda någonting. Och då, om vi tänker det bestående varat, så utgår hela skapelsen ifrån alltet, och det är ju en enorm kraftkoncentration som då utgår ifrån och åstadkommer just dessa, som vetenskapen också har hittat, dessa elementarpartiklar som inte är partiklar utan det är också aktiva kraftpotenser som organiserar vår synliga verklighet. Och där har människans tänkande kan börja. Där vi har redan något att utgå ifrån, men då har redan halva skapelsen har skett. Och den andra halvan som avspeglar sig inför våra ögon. Och den halvan som avspeglar sig inför våra ögon, det kan vi med vårt förstånd beräkna. Och det är den teknologiska beräkningen som vi också kan sen konstruera maskiner och datorer för. Men den andra halvan, den kan vi inte ens snudda vid. Den övergår vår hjärna. Vilket medför att människan måste ovillkorligen finna sig i att den ursprungliga skapelsen som pågår i hela verkligheten, den övergår i sin helhet människans hjärna, för den är en obrytbar helhet fram till våra ögon. Och när vi bryter ner den så förstår vi det med vår förstånd på ett annat sätt, alltså på ett mekanistiskt sätt. Men det går inte att jämföra med skapelsens princip. Det är en annan princip. Den mekanistiska förståelsen av skapelsen är en helt annan princip än själva skapelsen representerar. För skapelsen representerar ända ifrån grunden en aktivitetsprincip genom att den utgår ifrån helheten som totalt övergår människans hjärna, vilket är helt förklarligt med att en modern teknolog som har verkligen lärt sig mycket att konstruera kan inte konstruera en elementarpartikel. Den kan medverka till att en elementarpartikel uppstår, men den kan inte konstruera en elementarpartikel. Den kan inte konstruera en cell. Den kan inte ens konstruera en grässtrå. Ännu mindre en hanbil, en honbil, och få hanbilen och honbilen att para sig och föda småbilar som växer till stora bilar. Det som människan har svårt att förlika sig med, att skapelsens, verklighetens konstruktionsprincip, den begriper sig människan inte på i något avseende, själva principen. För vår förståelse, principen av vår konstruktiva förståelse, den tillmötesgår skapelsen på ett praktiskt sätt, men det är detta mekanistiska förståelsen som verkligheten inte uttrycker. I vår föreställning uttrycker verkligheten mekanism, men i grund och botten är verkligheten biologi rakt igenom. Alltså den obegripliga principen. Går det fatta? Vi kan förhålla oss till verkligheten. Och för den skull har vi fått förståndet att förhålla oss korrekt. Det betyder vi kan förstå skapelsens mening, men inte dess konstruktionsprincip. Det är många som kan köra bil här
de flesta, antar jag. Mm. Men det är knappast någon som är bilkonstruktör här. Mm. Ändå klarar ni av bilkörningen utan vidare. Mm. Ni känner inte handikappad av att ni inte kan konstruera bil. Mm. Och det är så är det med verkligheten också. Om vi inte känner oss handikappade av, alltså verkligheten tillhandahåller oss alla dessa körorgan som vi behöver för att på ett ändamålsenligt förhålla oss till tillvaron. På samma sätt som bilens konstruktion utmynnar också i de där få körorgan med koppling och broms och gas och växel och ratt som gör att vi kan köra bil perfekt utan att vara konstruktör. Mm. Och det är samma förhållande i livet. För att människan har svårt att vänja sig vid när den en gång har gett sig fanken på att gå ner i botten och lära sig hela konstruktionen så att man kan kontrollera konstruktionen. Mm. Det är lika bra att ge upp, men den skulle faktiskt tas upp centralt i samhället till diskussion. Mm. För om vi inte tar upp det centrala i samhället som en diskussionsämne för att komma överens om den principen, så fortsätter vi som hittills. För det som inte finns uttalat, det finns inte. Och nu övergår vi närmare till kvällens ämne med språket. Jag har gjort en annan skylt här som står här närmast, där jag har uppdelat människans verklighetsanknytning i 4 vetenskapsformer. Har någon av er som inte var med tidigare i det här sammanhanget hört talas om 4 vetenskapsformer, uppdelat människans hela vetenskap i 4 vetenskapsformer? Mm? Har ni någon gång hört talas om det? Mm? Varför? Helt klart avskiljbara alla 4. Om vi tar den första då, den allmänna. Jag har gjort lite röda prickar där uppe som symboliserar stjärnhimmelen, va? Och under hela allmänna satt jag jorden med grön yta, som vi lever på. Och där lever vi vårt liv från morgon till kväll. Föddes till, koordinerat vår kropp med omgivningen, skött våra livsfunktioner, lärt oss att gå, lärt oss att äta, dricka och så vidare, och jobba. Och sköter vår liv oavbrutet, va? Och klarar oss, och inte bara vi, utan det gör djur också. Varför kallas inte den ofantliga vetenskapen? Och hur mycket orsakssammanhang måste vi lära oss för att kunna klara livet? Kan man kunna skriva in det i böcker? Hur mycket kausala förhållanden, alltså förhållanden mellan orsak och verkan, ett barn måste lära sig tills den blir 15 år gammal så att den betraktas som vuxen? Det ska aldrig rymmas i böcker. En ofantlig lärdom. Bara själva gåendets lärdom, hur man lär sig koordinera först ha sina muskler och allting alltså börja råda över och koordinera med omgivningen. Och sen tolka allt som man ser, tolka allt som man hör, lära sig att tala. Bara lära sig att tala, vilken prestation. Men när man kan det,
på grund av att livet är så fantastiskt att den tillför oss allt detta utan något som helst plugg eller svårigheter, utan det är livslusten. Men det är att man lever från att man föds och håller på med allting på samma sätt, varje barn på samma sätt, tar i tur och ordning allt som kommer och blir sen till slut 15 år gammal eller något sånt och har lärt sig just kunna funka som självständigt som en vuxen. Va? Enorm vetenskap, enorm. Vår grundvetenskap, gemensamma grundvetenskap. Och bara för vi inte talar om det så som vår gemensamma grundvetenskap, därmed är det noll. Figurerar inte i uppfostran och utbildningen. Det betyder att människan möter aldrig den urskiljningen att vi har en gemensam grundvetenskap som är en ofantligt stor vetenskap som alla spottar på, för det är ingenting, för det har alla. Men om jag har åkt till en land som ingen annan har varit där, va? Så spelar jag kung. Va? Mm. Genom att jag vet någonting som här inte ni vet. Mm. Då räknas det något enormt stort. Mm. Men detta gemensamma ofantliga vetenskap, den är något. Figurerar inte i språket. Och det som inte figurerar i språket, av detta drabbas människan ungefär på samma sätt som djur drabbas hela tiden på grund av att djur inte har något språk. Mm. Alltså, djur kan inte prata med varandra. Det som jag tänkte. Jag kan i alla fall inte vara en punken och peka på den där tavlan. Jag fick börja sätta mig. Går det att urskilja, avgränsa, klart avgränsa? Alla människor måste lära sig det. En stor vetenskapsform som alla måste lära sig. Alla har det. På det sättet kan vi umgås med varandra. På den basisen känner vi varandra. Just för den vetenskapen har alla. Och på basis av den vetenskapen kan vi umgås med djur också. Mm. På grund av att djur har också den vetenskapen. Minus naturligtvis talförmågan, den heltäckande språkets förmåga. Så att djur kan inte kommunicera sina minnen som människan gör. Och därmed inte hela tiden leverera de där beskrivningarna av sina erfarenheter som barnen lär sig automatiskt. Det sker utan något som helst större problem, trots att det är något sagolikt. Om man tänker efter då, att människan, alltså språkinlärningen, därför är den heltäckande, tvingar alla människor som vill lära sig en språk, vilket språk det månde vara, har ingen betydelse. Den som vill lära sig språket, antingen som barn eller vuxen, har inte heller någon betydelse. Den tvingas att förknippa alla sina erfarenheter med ljudkombinationer, så kallade ord, så långt att man sedan med ordkombinationer, satser, meningar, som man kombinerar sen fritt, kan diskutera alla förhållanden i hela verkligheten. Har ni någon gång hört definiera språket på det sättet? Har ni någon gång hört definiera språket på det sättet som jag gör nu? Naturligtvis de som tidigare har hört definiera språket av mig. Har ni hört definiera språket på det sättet? Heltäckande talförmåga, där varje språk har ingen betydelse vilken sorts språk man lär sig,
tvingar den som lär sig att tala att förknippa sina erfarenheter av tillvaron med ljudkombinationer, så kallade ord, så långt att man med ordkombinationer kan sedan diskutera obehindrat alla förhållanden i hela verkligheten. Stämmer definitionen eller stämmer inte? Har ni hört någon gång uttalas? Tycker ni det vore värdefullt om man skulle uttala den definitionen i uppfostran och utbildningen redan från första början? Hjälp till då sprida den här grundtanken, så att det så fort som möjligt blir centralt uppmärksammat, så att definitionen börjar leva mellan människor. För det vi pratar om, det lever mellan oss. Det vi tiger om, det lever inte. Och då har vi själva trosfrågan i botten. Men förresten, det kommer vi till senare. Vi tar först de vetenskapsformerna. Kan ni klart avgränsat urskilja också den andra vetenskapsformen som står på tavlan? Den dissekerande. Där människan har alltid varit konfronterad med alla tillgängliga föremål och kroppar på jordytan, och har alltid undersökt alla kroppar som den kom åt, plockat sönder och tittat på vad som finns inuti. Det är den dissekerande forskningen. Det har redan barn i sig, rent arvsmässigt. De plockar sönder allting redan i vaggan, och sen fortsätter människan har alltid plockat sönder allting under alla årtusenden för att se vad som finns inuti, för att komma underfund om vad är det som rör kropparna. För man var ju ute efter hela tiden skapelsens bakgrund, eller den föränderliga verklighetens bakgrund, för att hitta varifrån den utgår från. Inte bara det där pågåendet, för det pågåendet har alltid skapat hos människan ångesten. Alltså man har alltid undersökt den och gått ner till botten. Vad har man funnit? Alltså om ni inte tillämpar den moderna teknologin, så kan ni ha klart för er vad mänskligheten har funnit under alla årtusenden. Det som ni kan finna med eran vanliga ögon och mejsel och sådana saker som ni går på, saker och ting och gör sönder eller bränner sönder eller smälter sönder. För det har mänskligheten inte gjort. Ja, eld hade de kanske inte haft vissa tider, jag vet inte. För att kunna smälta. Men plockat sönder. Gått ner till botten. Och vad har man funnit? Har man funnit något? Man har funnit massa saker som finns bakom kropparna, kroppsytorna. Men man har inte funnit något utgångspunkt för kausalitet. Orsaken har man inte hittat. Utan till slut har man landat i ingenstans. Alltså till slut har man landat där man utgick ifrån. För man utgår ifrån att uppleva alla kroppar med bakgrunden tomrum. Och när man plockar sönder så kommer man fram till samma tomrum som man utgick ifrån. Till slut fanns det ingenting. För det var så lite att man kan inte urskilja längre. Går det hem? Att det har alltid funnits under alla årtusenden noga, systematiskt sönderbrutet och sönderplockat och undersökt. Och till slut var det tomhänt, för orsaken kom man inte fram till i alla fall. No. Och då har naturligtvis uppmärksamheten vänts utåt mot stjärnhimmelen, och man studerade otroligt noga stjärnornas rörelse för att hitta där paralleller mellan stjärnornas rörelse och händelserna på jordytan. Det var mänsklighetens
äldsta vetenskap, astrologi, astronomi, och sen de slutsatser som man drog sedan av stjärnornas rörelsen och parallell mellan stjärnornas rörelsen och jordiska händelser, det har utvecklats det sen under alla årtionden till det som man kallar för astrologi. Men astrologi föregicks av astronomi, att man noga har studerat stjärnornas rörelse och antecknat det. Och till exempel germanerna har försvarat mot romarnas anfall, har de försvarat mest dessa observatorium, sina primitiva observatorium, där de har studerat i slutna sällskap, de har studerat stjärnornas rörelse. Och Keopspyramiden lär också, och de lär också tjäna sånt syfte. I alla fall där gluggarna visar mot en viss stjärnbild som var inbyggda i, och vi vet att om man går ner i en djup brunn så ser man stjärnhimlen. För då stör inte ljuset, och då ser man stjärnorna mitt på dagen. Och ser man då genom en lång kanal ut i, så ser man också stjärnorna. Och till exempel pyramidernas sidor var också byggt så att det visade sol- och vårdagsjämning. Att första gången vid vårdagsjämningen föll solen på en yta, och höstdagsjämningen också. Så det var mycket inbyggt i det, och folk alltid har sysslat med. Och astronomi och astrologi var huvudsysselsättningen eller huvudvetenskapen innan den moderna vetenskapen började. För det enda sättet var att forska vidare. Förutom detta som anges här som tredje. Människan har alltid på grund av psykofarmaka, genom redan eller också spontant också. Man kunde spontant genom psykofarmaka, och människan har alltid utvecklat olika tekniker för att komma loss ifrån den vanliga sinneserfarenheten av verkligheten. Alltså man drog sig tillbaks, man blundade, man drog sig tillbaks för att undersöka hur långt man kan komma där på den vägen till ursprunget. För där var tanken att nå fram till ursprunget. Kan inte jag nå fram till ursprunget hos andra kroppar, så kan man komma fram till ursprunget hos mig själv, min egen ursprung. Helt logiskt. Och på det sättet var den utvecklat under alla årtionden också. Och man kom fram till att bakom vår vanliga verklighetsupplevelse, om vi kan lösgöra oss ifrån den, så plötsligt upplever vi en helt annan sorts helhetsmedvetenhet som inte går att jämföra med den vanliga sinneserfarenhetens helhetsmedvetenhet. Att bakom vår verklighetsupplevelse finns en abstrakt verklighetsupplevelse som är ojämförbar både när det gäller form, märk väl, när det gäller tolkning. För tolkning går alltid med förståndet, och det förståndet är bundet till form och aktivitet, rörelse. Och den andra verkligheten, den som på skylten anges som den transcendenta, den verkligheten är både till form och orsak-sammanhang, det betyder aktivitet, orsak-sammanhang, annorlunda än vår verklighet, och därför har man svårt att tolka och beskriva den. Man kan inte använda det språket som man har för den vanliga verklighetens beskrivning och diskussion. Man kan inte använda samma språk till att diskutera den andra verkligheten, och därför har de alltid utvecklat olika fikonspråk i dessa hemliga, det var inte hemliga för hemlighetens skull, utan det var slutna samfund som höll på med den
forskningssättet eller erfarenhetsformen eller vetenskapsformen och diskuterade inbördes sina erfarenheter också under alla årtusenden. Jag antar att de flesta inte ägnar sig åt sån erfarenhetsform, alltså studera, alltså komma fram till den erfarenhetsformen. Men går det att tänka sig att bakom vår verklighet finns denna andra så kallade mystiska verklighet? Och då är det väldigt viktigt att i historien fatta bakåt att den vetenskapen, den dissekerande vetenskapen 2, var aldrig förverkligat längre än de vanliga sinneserfarenhetens gränser, så att man upplevde den dissekerande vetenskapen 2 och 1, den allmänna, upplevde i samma form. För vad jag fann bakom kropparna, att det fanns magar och tarmar och hjärta och lunga och hjärta, det kunde man förklara för folk, och folk kunde också plocka sönder och se. Så att där var det aldrig någon problem med kommunikation mellan 1 och 2. Däremot var den 3 som var det stora problemet. För dit dels kunde man inte förklara för folk på vad sätt den fungerar på vanligt språk, och dels var av allmänheten upplevt det som otillgänglig för de flesta. Och hur är man då när folk berättar om något som är otillgängligt? Nu har de flesta varit på Kanarieöarna, men om jag skulle veta att ingen av er har varit på Kanarieöarna, men jag har varit så, och jag börjar berätta om Kanarieöarna, hur det ser ut med, på Gran Canaria, på Teneriffa och på allihopa andra. Va? Jag kan lura in er var som helst. Va? Var som helst. Jag kan berätta vilka rövarhistorier som helst. Det fullständigt ankommer på min noggrannhet och ärlighet att jag inte dyker upp historier för er, utan jag berättar för er så som den i verkligheten är. Och det är just alltid problemet med det mänskliga språket. Att människans tal kan vara sann och kan vara osann. Och det finns inte större märkvärdighet med den där stora mystiken genom årtusendena tillbaks. Att liksom allt annat så har man berättat om det ärligt, uppriktigt, försökt täcka verkligheten som de erfar så mycket som möjligt. Till och med har man försökt baka ihop med de andra vetenskapsformerna den verkligheten i sina förklaringar, så att det blir någorlunda förklarligt. Och den andra var att man gick in för att skaffa sig proselyter, kanske för högbetalt eller något sånt, va? Och börjat utveckla så kallade teknologier som man har kallat för i gamla tider har man kallat det för magi. För på den vetenskapen går också att utveckla en teknologi, liksom all annan vetenskap kan man utveckla en teknologi. Men det kräver då naturligtvis att man får människorna bli intresserade av den teknologin. Men blir människorna intresserade av teknologin så kan man bygga upp sådana samfund där man förmedlar en kunskap som är mera går ut på att återverka på skapelsen med vissa ändamål än att förstå skapelsen. För det är 2 sorters naturligtvis användande av hjärnan. Den ena att förstå och den andra att återverka på det som ändrare skapare. Och så har man dessa olika teorier. Ja, det som man inte kan skilja mellan när man väl
konfronteras med experter på det området och man är lekman. För den två kan blandas faktiskt ihop. Man kan kontrollera det, för då Ja. kan man rena på Ja. det. Ja, ja. Och därför måste dessa tre vetenskapsformer kunna vara förenliga. För vad är det som är grunden för all vidskepelse? Att man vill bli lurad. Att man liksom vill. Det är en sak. Ja, det är en sak. Att tyvärr är det så att det är allmänt känt också att man vill bli lurad. Mm. Man kan titta på spöken, och då gör man det. Ja, för man tycker det är kul att berätta spökhistorier. Och det är man tacksam om man hör spökhistorier för att man vill berätta vidare spökhistorier. Mm. Alltså, så funkar det när man satsar på olikhet. När man satsar på det att vi är inte lika, alltså jag har en vetenskap, en kunskap som andra inte har och det kan jag utbyta med att höjas upp av andra som högre eller mer vetande. Mm. Och det har alltid funnits. Därför frågar jag, var börjar all vidskepelse? Om man tänker sig den fjärde vetenskapen också, som är människans talförmåga, alltså idéverkligheten, där vi oavbrutet hör människorna berätta om sig själva, om verkligheten, om allting. Kan man se som en tredje kategori av vetenskap, eller en fjärde kategori? Det är oavbrutet. Det rinner ur människornas munnar oavbrutet. Vart ni än går, överallt. Kan man se detta som en fjärde klart avgränsbar vetenskap om idéverkligheten som vi tar till oss vart vi än kommer. Vi slipper inte som människor att ta till oss det oavbrutet vid sidan om de andra tre vetenskapsformerna. Stämmer det? Mm. Mm. Och nu frågar jag en gång till, var börjar vidskepelsen? Är djur vidskepliga? Mm. Men de förstår inte allt. Ja, men de har 1, 2. Hur pass de har 3:an har vi inte någon kännedom om. Men man kan tänka sig att de har en del av 3:an också, erfarenhet. Men verkligheten försvinner nog inte till Gud. Verkligheten? Verkligheten försvinner nog inte till Gud. Vi tar emot det här talade och tror på det. Vi kollar inte då tillbaka. Ja. Och det är inte så för Gud. Det är inte så för djur. Ja. Alltså, om vi säger var börjar vidskepelsen för människan? Det är när man tror mer på människors tal än på verkligheten. Ja. När man tror på människornas tal utan kravet att kunna kolla tillbaka på verkligheten. För då avgörs helt och hållet av den andra huruvida den lurar mig eller inte. Alltså, jag behöver inte bli lurad av att jag blind litar på en annans tal. Mm? Men det finns ingen anledning att blind lita när man kan kolla med sin erfarenhet av verkligheten och avkräva också möjligheten att kunna kolla den. Mm? Då finns ingen anledning. För annars är det bara ren natur att jag råkat ut för en ärlig människa som inte vill lura mig. Mm? Men det kan jag inte skriva som brist på vidskepelse, för min vetenskap blir i alla fall osäker. Och den blir osäker så länge jag inte kollar själv om det stämmer eller inte. Och det är språkets, den fjärde vetenskapsformens oerhört viktiga funktion i människans liv.
Utan språk finns inga människor. Språket hör till. För genom språket kan vi just diskutera alla förhållandena i hela verkligheten och därmed också förstå verkligheten när det gäller meningsfrågan. Men då måste människan naturligtvis vara inställd på att vilja ha klarhet om meningsfrågan. För om människan går direkt på att vilja förstå verklighetens konstruktion, vad uppstår då mellan två människor? Den ena som är intresserad av meningsfrågan och den andra som är intresserad av konstruktionen. Kan de mötas? Vi pratar om olika saker. De kan aldrig mötas. De kan aldrig mötas. För själva intresset i grunden som skiljer, då blir det, nej det bryr mig inte om, jag är intresserad av konstruktionen. Och där har vi den moderna vetenskapen, sen gör vi paus. Den moderna vetenskapen har grundats 1600-talet på mikroskopets och teleskopets upptäckt, där mänskligheten för första gången i känd historien har kunnat uppleva den fantastiska upplevelsen att hädanefter kan vi börja få syn på en verklighet som mänskligheten aldrig har sett förut. I och med det mikroskopets och teleskopets upptäckt. Tyvärr sägs inte heller det som grunden för den moderna tiden, att man har upptäckt mikroskopet och teleskopet, utan man nämner Galilei och ja, Newton är senare med gravitation, men den första var Copernicus som upptäckte att geocentriciteten inte stämmer. Va? Det var egentligen en bagatell jämfört med mikroskopets upptäckt och teleskopets upptäckt, som det gick genom hela Europa en otroligt revolution, att nu kan vi börja se saker och ting som mänskligheten aldrig har sett förut. Det som inledde upplysningstiden och hela vetenskapens successiva genombrott till slut på 1900-talet mot den där röda linjen som jag ritade under jorden där. Där man kom genom jorden och istället för att inte finna någonting hamnade ut i samma verklighetserfarenhet som den tredje vetenskapsformen alltid har förmedlat. Men man hamnade ut från den kropparna utifrån med finare instrumentering, har man lyckats nå fram till samma insikt som den inåtskådande forskarna har under alla årtusenden har meddelat till människorna, både på gott och ont. Och därmed har uppstått en helt ny möjlighet för människan att tolka de där tre vetenskaperna och dessutom språkets förhållande till de tre vetenskaperna. Och det som vår uppgift är att försöka ett centralt ställe få fram en allmän diskussion där dessa olika auktoriteter som håller på med uppfostran och utbildning, det är vetenskap, kyrkor, människovetenskapens representanter, psykologi, politiker, att de ska kunna fångas ihop igen på något sätt i en central diskussion där alla kunde delta med tanke på den där tredje tanken, det bestående varat som inte figurerar i livsåskådningsfrågor.
för att sedan kunna se vart kommer vi med våra diskussioner. I den allmänna upplysningen om att om en människa inte ställer upp på talförmåga, då är den människan, jag tar inte tillbaka det jag säger nu, då är den människan skum i sina avsikter. Måste jag ta tillbaka den eller kan jag behålla den? För det är talförmågans mening att vi ska kunna kommunicera våra erfarenheter med varandra. Och om en människa inte vill kommunicera sin grunduppfattning om verkligheten, ja, vad ska man då säga? I förhållande till andra grunduppfattningar, så länge diskussionen rör sig i samband med dessa 3 klart avskiljbara vetenskapsformer, alltså är inte begränsade till enskilda människornas uppfattning, utan handlar om dessa vetenskapsformer som under alla årtusenden har varit med i människans kultur, aldrig saknades, och därför borde detta konfrontation kunna uppstå mellan dessa 3 vetenskapsformer, numera 4. För den 2:an har också blivit en liknande vetenskapsform som 3:an. Alltså, de kan inte, i 2:an upplever man inte den där förändrade helhetsmedvetenheten, därför skrev jag för 3:an att det är en annan helhetsmedvetenhet, för där hamnar människan in genom en medvetenhetsförändrande teknik, så att den upplever sig själv flyttad från den ena in till den andra, och sen från den andra tillbaks hit utan övergång, alltså det är en plötslig flyttning. Men varför kan man inte diskutera det? Och varför kan man inte diskutera dessa saker i förhållande till varandra, i förhållande till dessa 4 vetenskaper? Nu tar vi en paus. Jag fick i pausen 2 frågor, dels om medvetandet och dels om det där röda strecket eller vetenskapen 3, vetenskapsformen 3, vad man kommer fram till i de vetenskapsformerna. Och de 2 frågor sammanhänger med varandra. För medvetandet är naturligtvis för de flesta svårt att tänka sig så som jag egentligen menar den att man borde tänka. Medvetandet som egenskap har till det bestående varat, den osynligt bestående varat som vi är en del av. Alltså, det betyder att gå tillväga
när det gäller själva erfarenhet av medvetande, att inte blanda ihop med kroppstillhörigheten. Vetenskapsmän hittar inte medvetandet. De forskar efter otroligt intensivt, forskar efter medvetandet. Det är ungefär på samma sätt kom de fram till och med den där ärkeateisten Stephen Hawking, som jobbar i Oxford med att få ihop dessa ekvationer till en ekvation som vetenskapen ytterst arbetar med. Till och med han, liksom Paul Davis, som var här i Stockholm, också hade den här diskussionen med Stockholmsbiskopen dåvarande, att en Gud måste finnas. De kommer inte ifrån det. För de kommer inte åt den där yttersta orsaken. För i och med det att atomteorin har blivit avfärdad, alltså misslyckats komma åt elementarpartikeln, i och med det är orsaksförklaringen ett stort frågetecken bara. För hittills har de sökt efter den minsta partikeln med människans förstånd som är låst till partikeln, till den minsta tanken. Eftersom mänskligt tänkande kan inte utgå ifrån helheten och härleda någon aktivitet ifrån helheten annat än principiellt. För principen känner vi till. Det är den vågmekaniken eller det vibrerande fenomenet. Nu är de framme vid att det är hela rummet är fullt med plasma och fullt med fält. Att det finns inget tomrum utan det är fält, till och med transversella fält eller vad de kallar det för, som rör sig dessutom. Va? Men ytterst finns inget att utgå ifrån. Därför kan man bara som människa, som del, förutsätta att det måste finnas något som vibrerar och uttrycker hela skapelsen som den här tredimensionella rörelsen som vibration är. Eller vågmekanik är. Vi upplever vågmekaniken i tvådimensionell form på vattenytan, va? Och i ormens rörelse i endimensionell form. Därför kom det in i Bibeln och i andra skapelseberättelsen också ormen som princip för vågmekaniken. Va? Men i själva verket den yttersta, det som är och rör sig i grunden och uttrycker den vibrerande fenomenet, den är omöjligt att komma åt. Den är bara slut att tänka att man kommer åt. För vad ska man komma åt det? Vare sig inåt eller utåt. Vi kan bara utgå ifrån det, men inte komma fram till det. För komma fram till det så måste vi ha något annat än det som utgår. Är det inte helt klart? Att den som utgår, om den vill komma tillbaks till sig själv, då måste den på vägen skaffa sig något annat som den kan komma tillbaks till sig själv. Så att det där utgångsläget, alltså det som allting utgår ifrån, dit kan vi aldrig komma tillbaka utan bara utgå ifrån. Och då är det helheten som enda som råder över hela det bestående varat, det osynligt bestående varat. Vi delar råder inte över den. Och just därför ger ut helhetens skapelsen för att tillfredsställa medvetandets behov. För medvetandets behov är att känna igen, att få sällskap, bli känd, bli förstådd. Och i det ursprungliga tillståndet, i det bestående varat, där kan vi vare sig röra oss som delar eller Gud heller inte. Alltså om vi tänker det hela som Gud, oss människor som delar, så är det en låst existens, en låst situation som vi inte har perspektiv på, så att vare sig Gud eller vi delar kan ha någon utbyte av detta ursprungliga situationen i det bestående varat. Därför ger ut Gud skapelsen och åstadkommer då via skapelsen dessa själar och kroppar som människan kan gå in i och uppleva därigenom, bokstavligen
frigöra sig från det ursprungliga onjutbara tillståndet och leva ett fritt liv med rörelseförmåga. I ursprungliga situationen finns ingen möjlighet att röra oss på, för är vi inlåsta. Går det att tänka så? För det kan man bara tänka så, men jag har ingen svårighet att tänka så. Och om ni har någon svårighet så säg det. Inlåst i en kropp. Då har vare sig hela kroppen utbyte av delarna eller delen av hela kroppen. Och Gud vill bli förstådd lika mycket, och helheten, Gud vill bli förstådd av oss delarna, som vi delar får utbyte av vår situation i den ursprungliga varan. Först om vi kan få perspektiv på vår situation och därmed kan förstå den situationen som vi i grunden befinner oss i. Och det perspektivet erbjuder skapelsen. Och perspektiv innebär avstånd och rörelseförmåga. Och på det sättet tjänar naturligtvis skapelsen ändamålet perfekt. Vi upplever det, kan förstå situationen om vi vill ägna oss åt att förstå det. Men om vi bryr oss inte om att förstå det, utan vi går bara utifrån att vi finns still och struntar i hela verkligheten och endast intresserad av vad vi kan ställa till med i den där verkligheten, men att förstå och förhålla sig, det bryr sig inte om. Utan uteslutande uppfyllt helt och hållet hur jag ska kunna uttrycka mig i förhållande till den här verkligheten. Uppenbart att då har jag ingen som helst inställning på att förstå, utan då är det, jag vill bli förstådd av de människorna som omkring mig, och därför uttrycker jag mig för dem och kräver av dem och hoppas att de förstår mig. Men på det sättet, med den där desorienterade uttrycket, att man har inte förstått någonting av hela situationen, ändå vill hela tiden uttrycka sig till andra och hela tiden berätta vem jag är och lägga fram sig, och den andra ändå inte begriper. Det är en Sisyfos-göra, det kan man hålla på med hur länge som helst, men det leder ingen vart. Och det är vår erfarenhet också. Alla människor anstränger sig att vika ut sig, att ge sig till känna för folk, för man utgår inte ifrån att vi känner varandra. Och ju mer vi beskriver varandra, ju mer vi presenterar oss för andra med det där uttryckssätten, ja, desto mindre blir vi förstådda. Och de som lyckas mest med sitt uttryckssätt, alltså de så kallade kändisar, de är minst förstådda. Är de inte? Eller är de bättre förstådda? Ja, man förstår vad de uttrycker, va? Men man förstår inte de själva som levande väsen inne i den verkligheten som alla finns i, utan man förstår dem som en lösryckt fenomen som håller på att uttrycka en massa saker, och man förstår vad den uttrycker, man fattar allt det där, men till sist och syvende, det är en formell grej som man fattar, inte själva det väsentliga hos den människan. För väsentliga hos människan är i alla fall det som allihopa upplever som behovet av kärlek. Det blir att bli igenkänd, så att man slipper beskriva sig oavbrutet på nytt och för varje människa på ett annat sätt och olika sätt och hela tiden där. Utan kunna fatta det där att vi känner varandra på grund av att vi har förverkligat den trosfrågan som står längst ner på skylten. Men medvetandet får vi då inte räkna till de kroppsliga förhållandena, utan medvetandet är vår situation i det bestående varat, som vi letar oss med det medvetandet till en kropp för att kunna uppleva perspektiv och rörelse och kunna förstå situationen. För dit i den ursprungliga situationen vill ingen tillbaka, så det är självklart. Man vill inte tillbaka till en situation där man inte har någon utbyte av. Utan man går in i skapelsen där man har utbyte. Och med hela sitt medvetande går man in i skapelsen. Men sök inte medvetandet i kroppen.
Därför hittar inte vetenskapen medvetandet. För det sitter inte i kroppen. Utan det har ett förhållande till kroppen, och genom kroppen sen har vi förhållande till andra kroppar. Till den längst bort belägna stjärnan på grund av att den når hit genom sitt ljus, och med de kropparna som vi står i närmare beröring med jordytan. Men vi själva har först en relation till kroppen, eftersom vi som delar kan naturligtvis inte uttrycka oss i den ursprungliga situationen där vi är bara en del av verkligheten, inte hela bevarat. Går det hem? För att kunna uttrycka oss behöver vi ha ett verktyg att uttrycka oss med. Och vi kan inte vända det där verktyget tillbaks på oss och leta efter oss. För vi har gått in i verktyget för att kunna förstå vidare den verklighet som vi lever i. Och inte för att använda verktyget att titta tillbaks på oss och förstå oss själva liksom i en spegel. För det är jag-identitetens problematik. När man identifierar sig med jag-tanken, det grammatikaliska ordet, som alla heter. Man lämnar sitt personliga namn som man har förknippat i barndomen med utseendet. Och sen tar man det andra jaget, tolkat som min egen vilja. Vad ligger i det ordet tolkningen, förknippat med jag-tanken som vi inte har någon erfarenhet av? För har ni någon erfarenhet av jag? Ni har en medvetenhet att ni finns till. Men att lämna den medvetenheten och sen lära sig det grammatikaliska ordet jag. Och sen därifrån tycka sen med tänkandet att nu har jag blivit medveten om mig själv sedan jag har lärt mig ordet jag. Tycker ni att det är särskilt förnuftigt? För så vi lär barnen, och så vi upplever det, att genom ordet jag har jag blivit medveten om mig själv. Det är fel. Genom ordet jag har jag skippat min äkta medvetenhet om mig själv. Och därför har alla kulturer haft som sitt största problem att befria människan ifrån låstheten till jag-tanken. Om ni tittar på kulturhistorien bakåt, jag menar den kulturhistorien som befattade sig med livsfrågor, då tänker jag inte på den kulturhistorien som handlar om människans uttrycksmöjligheter. För det kommer i andra hand. Alltså först hur är verkligheten? Förstå hur är verkligheten, då är det bara att ta emot det som är viktigt och behandla det som vi tar emot. Den nästa frågan är att behandla det som vi uttrycker. Och det är musik, konst och dessa saker som människorna har uttryckt under alla årtusenden. Men det är en särskild kulturhistoria som inte hör till den filosofiska kulturhistorien. Utan då behandlar man människornas uttryckssätt. Och det är något annat än att helhetsmedvetenheten, det där allmänna, punkt 1, där man tar in hela verkligheten, alla, och behandlar först den frågan, vad är det som vi tar in? För den blir totalt ihjälslagen med ordet jag. Helt ihjälslagen. Utan då får plötsligt människan sin egen vilja ur jag-tanken, utgår och sen vill uttrycka sig. Och den som jag försöker övertyga att vi måste hålla ihop i det här sammanhanget och centralt försöker stoppa den aspekten i allmän uppfostran och utbildning, att vi indoktrinerar detta ordet jag utan något som helst perspektiv, utan förknippat med den där absoluta frihetens tanken, att hela verkligheten angår inte mig, utan jag har så enormt mycket innanför mig som jag ska uttrycka, och jag tar emot. Det struntar jag i. Utan först
lära barnen, uppmärksamma barnen att först är det som vi tar emot. Och uttrycket när vi förstår detta, och det är inte svårt att förstå, för den är uppbyggd så att förstå otroligt enkelt. Det enda som vi måste då förutsätta a priori, alltså i förväg utan några som en axiom, att verkligheten hela måste för 17 existera på samma basis som vi själva existerar, alltså vara ett medvetet uttryckt ordning och inte någon kaos, omedvetet kaos som vi ska här försöka göra något vettigt av. Är inte hela verkligheten vettig? Kan hela verkligheten, vare sig om man går på vetenskapsmän eller andra, kan uppfattas så som fantastiskt underbart organiserad, otroligt meningsfullt? Hur kan man överhuvudtaget komma på tanken att det är kaos? Bara för när man undersöker med vår tänkande, gå emot skapelsen och plocka sönder och undersöker, då hittar vi inte orsaken, och då förefaller som om det skulle vara kaos. Jag har just när jag hade det där programmet med Maria Wendehöke i radio, det gäller livet, Göteborg, då har jag frågat henne, kan man säga, om man går in i en bilfabrik, kan man säga att i den här bilfabriken är det ett totalt kaotiska tillstånd på grund av att delarna har ännu inte kommit på plats, utan de är på väg mot sin plats innan bilen lämnar, men i början är det kaos. Va? Och så tittar vi in i skapelsen utifrån, då förefaller det där vi inte kan gå längre att ingenting finns på plats, och då förefaller det kaos. Men till och med vetenskapen är tvungen att lägga till att konstigt nog har den en inneboende benägenhet att ordna sig. Kan man säga med en bilfabrik också, har en inneboende läggning att bli bil av den, ordna sig till bilar. Kan man inte säga. Alltså i stort sett principiellt är det samma sak. För vår förstånd räcker inte annat än till det absolut minsta tillståndet, och då finns inget tillstånd för de där elementarpartiklarna, har man inte hittat, utan det öppnade sig en helt annan verklighet, och det är den där röda linjen. Öppnade sig en helt annan verklighet, som till och med vetenskapen beskriver som absurd, därför att det stämmer inte, överensstämmer inte de kausala förhållandena i den andra verkligheten med de kausala förhållandena här. Och därför kallar de för absurd. De andra som upplever det omedelbart med de där medvetenhetsförändrande metoderna och plötsligt finna sig i den andra, det beskriver som lycksalighetsmedvetenhet. Som fantastiskt, de upplever inte det som kaos. På grund av att de byter över till en annan helhetsmedvetenhet som är lika underbart som den här. Men naturligtvis när man vistas här och begriper ingenting och tycker att alltihopa är ointressant och plötsligt förs in i den andra upplevelsen, då upplever man det som en fantastisk berörthet, en fantastisk syn. Men det är fortfarande en annan syn på samma verklighet, och det som är viktigt att koppla ihop, att det finns bara en verklighet, att vi kan uppleva det på två sätt, och det sättet blir inte två verkligheter. Det är inte praktiskt taget helt självklart. Och medvetandet, det är den där ursprungliga förmågan som vi aldrig kan förlora. För det hör till det bestående varat. Och det som finns kan inte upphöra att vara, eftersom det skulle förutsätta att ur ingenting kan uppstå någonting. Är det vettigt att tänka att ur ingenting kan uppstå någonting? Nej. Och det hör ihop med det axiom att det som finns kan inte uppgå i ingenting. Det betyder kan inte försvinna. Att
i vår verklighetsbild, som är en skapelse, är allting försvinnande och tillkommande. Det borde vara självklart. Men vi ska inte då tänka det tillkommande och försvinnande på en löpande band. För man kan tänka det på två sätt. Antingen kommer det från helheten, oavbrutet uttryckt. Tillkommande och försvinnande som en bild. Eller också ser man linjärt utifrån de kropparna som det där tillkommande visar oss. Ser man linjärt i tid, och då ser man på ett sträcka som en revyspel där kommer in nya celler i kroppen hela tiden, och kroppen består trots att det byts hela tiden ut med celler. Va? Mänskligheten består trots att det kommer nya människor hela tiden. Och så ser vi sen det där tidsbundna historiska synen. Som naturligtvis det hör till vår verklighet. Vi behöver också ha klocka här för att kunna förhålla oss till den revyspelet som vi upplever här i ett linjärt förhållande. Men Gud bevare mig att fastna i den synen och försvinna i tiden. Det betyder stiga ur rummet och flytta in i tiden. Står längst ner på vänster sida. Minnesperspektivet och tänkandet. Tänkandet har vi fått för uttrycksförmågan. Egentligen besinning över det som vi tar emot. Filosofi. Det är inte samma sorts tänkande än det när man sen vill uttrycka sig. För när man vill besinna sig så måste man öppna bländaren helt utifrån allmän vetenskapsform 1. Öppna den mot hela tillvaron. Finnas i rummet som är alltid närvarande med den längst bort belägna stjärnan, med vår sol och med förhållandena på jordytan. Det hela tiden, det öppna rummet är alltid närvarande. Där finns inte det här nu som man inte kan uppfånga, för då är det redan förflutet när man tänker uppfånga det. Vad finns det nu? Ändå är det närvarande hela tiden, alltså ett absolut nu, men inte det där tidsbundna nu, utan det är ett ofantligt stort nu som man med fulla drag kan njuta av hela tiden. Jämfört med det där tidsbegreppets nu, där man kan inte fånga in när man fått en riktigt fin erfarenhet. Man vill hålla den kvar, men den försvinner. Kan ni se tidsupplevelsen och rumsmedvetenheten som två totalt skilda upplevelseformer. Den ena utesluter den andra. Man kan inte vara i rummet om man är i tiden. Annat än på ett relativt sätt. För nu kan jag räkna med att det är 9:30 och rummet är öppet till 10:15 eller något sånt. Men för den skull behöver jag inte gå in i tiden, och jag kan vara kvar i rummet. Och hela tiden i rummet, aldrig lämna bort rummet för historier. Tiden är historia. Och språket har vi till att kommunicera våra minnen. Eller kommunicera den hela tiden närvarande verkligheten i rummet så som den är hela tiden närvarande. Den ena är den filosofiska kommunikation, och det andra är naturligtvis, det behöver vi också av praktiska skäl, för vi måste ju kommunicera oss själva, vi måste uttrycka oss själva, men då uttrycker vi som kända, delaktiga i rummet, hör ihop till samma verkligheten. Och då blir det en helt annan uttrycksform, för då utgår vi ifrån att vi känner varandra. Men just detta att vi är lika, det räknas inte.
Och därför känner vi inte varandra, uteslutande därför. För det som är lik, den är hopklumpat i det där grammatikaliska ordet jag, som bara utstrålar en egen vilja att uttrycka sig, inte att bli känd, inte att vara känd, utan på ett felaktigt sätt omvänt, utgå ifrån att ingen känner mig. Därför måste jag uttrycka mig hela tiden för att folk ska lära känna mig, folk ska veta vem de står i förhållande till. Likheten, alltså vårt totala deltagande, allas deltagande i hela verkligheten, oavbrutet, den allestädes närvarande, hela tiden i nyhet pågående verkligheten, som kommer till oss vertikalt, som uttryckes via skapelsen i alla dessa kroppar som försvinner. Men de är kvar tills i det här förhållandet, alltså upplevt i det vertikala förhållandet, skapelsen. Då känner vi varandra. För vad är det enda skillnad mellan människor? Vad är det människans jättestora problem? Hur långt? Så länge du inte tänker på vetenskapsform 1, för naturen sörjer för att varje människa upplever det här. För varje människa har varit barn, och varje människa har från barndomen upplevt vetenskapsform 1, tillägnat sig på samma sätt principiellt, att den ena var i Sverige, den andra var i Tyskland, och den ena var i Stockholm och den andra var i Malmö, har inget väsentligt därmed att göra. Det är det sköna med alla barn, alla föräldrarnas fröjd är där de kan bläddra upp i boken och se att jaha, nu kommer det, nu kommer det, nu kommer det, nu kommer det. Barnet är normalt, vad fantastiskt skönt. Va? Och sen du märker att någonting inte har kommit. Hoppsan, då är det så, då går vi till läkaren. Va? På grund av att det är gemensamt för alla. Ja. Och noga tänka efter, naturligtvis inte anta på grund av att jag säger ja på en fråga, utan noga tänka efter, måste det vara så eller måste det inte vara så? Sen, vad människorna tolkar och bakar ihop, det beror på andra människornas talförmåga. Då är det låst till talförmågan. För just genom talförmågan delger vi ju hela tiden vår tolkning av dessa 3 vetenskapsformer. Men framför allt vetenskapsform 1. För de andra behöver vi inte befatta oss med för att kunna känna oss hemma helt och hållet på 1. Naturligtvis är det väldigt bra om vi studerar allt som går att studera, för då undviker vi överraskningar. Va? Men det finns människor som studerar, för dessa studier kräver ju just det här specialiseringen, att man måste specialisera sig. Men om vi inte kan sammanföra all specialvetenskap i den första naturförmedlade helhetsmedvetenheten, där vi på samma sätt är närvarande i hela tillvaron, hela tiden, då har vi ingen möjlighet att kunna bygga på att vi känner varandra. Men samma ögonblick när vi förutsätter att medvetande är den grundegenskapen och att den inte finns någon annan egenskap annat än i människans talförmåga. Så pass skulle jag vilja träcka mig med medvetandets erfarenhet. Finns någon som inte känner igen att det är musik på gång? Nej, alltså jag vet någon musicerar här. Eller att en band på gång eller en skiva musik. Att man uppfattar detta ljud och
Nej, för det inlärningen är totalt olika. Det jag sa förut, att själva inlärningen, alltså utbildning är helt olika, och om något så är ju musik beror helt och hållet på utbildning. Det är en utbildningsgrej. Men medlemmar borde ändå uppfatta samma... Varför det? Varför det? Därför är utbildning olika, och den större inte utbildningen kan vara olika. Det har inte med grundläggande ettan något att göra. Utan människan har lärt sig att spela musik på alla möjliga instrument och i olika stonkalor med 8 och 12 och så vidare, och fått fram fantastiska uttryckssätt som människorna uppskattar, olika människor på olika sätt. Till och med, du kan inte få en jazzälskare att sätta sig på en opera, eller en operaälskare att uppskatta jazz. Alltså så pass olika är det. Men det är en utbildningsfråga, det är en sysselsättningsfråga. Barn borde uppfatta exakt samma sak, och kan man säga då, om ett barn tycker om en sorts musik så borde det rimligen alla barn tycka om. Det beror på barnens bakgrund, men jag vill nämna verkligen viktigt att nu lämnar vi ämnet och går över till människans uttrycksstudier med musik. För naturligtvis om människan uttrycker musik så finns naturligtvis motsvarande mottagningsförhållanden hos människorna i förhållande till musiken. Och på det sättet blir olika. Alltså, kinesisk musik är grundad på en annan tonskala och indisk och sånt. Därför är det för den europeen är den konstigt till en början med, tills den har lärt sig att uppskatta och följt med de tonsammanhangen som den musiken uttrycker. Men då har vi lämnat redan det filosofiska spörsmålet och inne i, praktiskt taget ungefär som att vi diskuterar nu bilar med Porsche och med Rolls-Royce och med allt möjligt. Som människorna uttrycker också, och människorna motar också, är enormt fascinerade av. En musikälskare och en musikuttryckare, alltså musikproducent och musikkonsumenter, hör ihop på samma sätt som kapplöpningsbanans grejer hör ihop, och på bilexperternas och bilälskarnas hör ihop, och till och med brottslingar hör ihop. För det är hela tiden uttryckssätt. Och det måste vi helt klart skilja mellan dessa två, rent som ett samtalsämne. Så att man inte hoppar från ett samtalsämne över till en annat samtalsämne, utan försöker hålla det där filosofiska överenskommelsen om vår verklighet först i förhållande till det som vi tar emot särskilt. Och det måste stämma med talförmågan, den fjärde. Sen när människan uttrycker sig och hur det tas emot och hur det tolkas, det är en annan fråga som naturligtvis tillhör människans utbyte av livet också, men det är ett annat spörsmål. Och vi måste själv se det innanför oss helt klart att det är två olika ämnen, två olika spörsmål. Jag vill inte bagatellisera, vilket man inte kan bagatellisera maten heller, men mitt inne i filosofin kan vi inte diskutera kokböcker. Men språket också, om musik är ett språk och det vi pratar ett annat språk, det är också språket beroende på vad vi har lärt oss och vilka, jag kan inte förstå kinesiska och sådär. Alltså språket är också... Det är det som jag vill just motverka, att man blandar ihop kroppsspråk och musikspråk och luktspråk och alla möjliga andra språk. För naturligtvis alla dessa sinnen förmedlar en viss förståelse. Men jag vill hålla språket som fjärde vetenskap helt klart för sig, som en oerhört stort värde för sig, utan att blanda ihop det med musik och kroppsspråk och annat. Utan att jag kan diskutera kroppsspråk och jag kan diskutera musik, men jag vill inte blanda ihop det, och särskilt inte prioritera vad som är viktigare, att vara gourmet eller musikälskare eller
kapplöpningsälskare eller vilket av dessa intressen som ska man prioritera eller inte prioritera. Utan inom filosofin måste allting vara med, men allting på sin plats. Så att det inte blir huller om buller. Utan i en bestämd ordning. Och på så sätt är talförmågan en kommunikationsform som inte går att jämföra med andra kommunikationsformer som kroppsspråk och musikspråk och sådana språk. Gestikulera. Det är kroppsspråk. Mm. Jo, jag ställde en fråga här, ungefär vad det är vi vill ha. Sen vill ha det. Och då tänkte jag det här att jag har läst mig och jag tycker det stämmer att man vill veta att man behärskar framtiden så att man kan förutse vad Ja. som ska hända och svenska attityder. Mm. Men så har vi en diskussion här om Nostradamus. Jag säger åt mycket, det är orimligt att man kan föreslå och försöker att översätta dem. Det var ju precis för hon tror, hon vill tro på det här. Nostradamus förutsägelse för 1996. Ja. Mycket ordnat Mm. Eller Johannes uppenbarelse. Och det är väldigt trevligt att veta att det här eländet slutar i någon slags fin världsordning i slutet av det här decenniet. Mm. Enligt Nostradamus uttolkare. Men vad ska man säga rent filosofiskt om det då? Jag har sagt att det är orimligt att förutspå. Alltså, det är först och främst måste man skilja, som jag sa förut, mellan historia och närvaro. Hela verkligheten är närvarande. Och hela verkligheten är närvarande i de nu levande människornas sinne. Där kan vi påverka verkligheten. Och att man kan spå, liksom människorna har alltid spått. Mm. Till och med jag har så där spontant ofta sagt saker och ting som självklart. Just på grund av att jag tänker filosofiskt så var det inget problem för mig att bedöma det här plötsliga moderna omväxlingen från socialism till marknadsekonomi. För det är så solklart som allra helst. Va? Och jag har därför sagt när det plötsliga omsvänget gjort, järnridån rasade, så kunde jag säga av ren logiskt övervägande att nu kommer den tidsåldern, va? Hur länge den varar. Mm. Och på det sättet kan man förutsäga saker och ting utan att man behöver ha någon klärvariant eller något storsnille eller liknande. Bara ha sitt omdöme i ordning så att man ser saker och ting så att man inte blir överraskad av händelser utan vet precis hur den ena händelsen, hur den har övergått och vad den andra bringar i framtiden. Men det är inte det som är viktigt i filosofin. I filosofin är det viktigt att verkligheten är påverkbar hos människorna via talförmågan. För det är den som sen för över uppmärksamheten plötsligt till rummet istället för de där funderingarna och dessutom till en direkt kontakt till levande människor istället för fundera över hur jag ska behandla, manipulera folk så att de ska gå i rätt riktning. Mm. För det är inte trevligare att prata med varandra än att manipulera varandra. Mm. Och går inte tala med varandra, det betyder att människorna föredrar, sitter inne i manipulationstankegångar och de är inte lyhörda för det är det där jag-centrerade synen och historiecentrerade synen. Alla människor vill manipulera samhället till en bättre samhälle. Blir det bättre? Trots att alla är helt koncentrerade med bästa avsikt att manipulera varandra så att det ska bli bättre. Och det blir bara sämre och sämre och sämre. I en viss avseende blir det bättre kanske. Mm. Om man föredrar storstadslivet, ja då är det bättre eftersom storstadens befolkning ökar med varje generation. Mm. Men när man uppskattar vissa saker, bilar,
då blir det bättre för bilarna ökar. Va? Man uppskattar flygplan så blir det bättre för flygplanen ökar. Om man uppskattar att ranta omkring i hela världen så blir det bättre. Va? För man kan flyga hit och dit med så mycket hastigheter, va? Och hela tiden röra sig fantastiskt. Om man uppskattar handel så blir det bättre. Va? För vi äter nyzeeländsk biff här och kanarietomater och vice versa. De har våra maskiner. Så men själva grundläggande, bättre eller sämre, hur mår miljön och hur mår människans psyke som är helt beroende av talförmågan? Den frågan ställer man inte, för man är inte van vid att ställa filosofiska och globala frågor, inte ens för sig själv och allra helst inte för andra. Utan det enda som pågår hela tiden, det där manipulera varandra på bästa möjliga sätt så att vi får ett bättre tillvaro. Och då säger jag att få ett bättre tillvaro är inställningen på att manipulera varandra är en dålig inställning, är en ineffektiv inställning. För genom manipulation kan vi inte få bättre tillvaro. Utan om vi sätter språket verklighetsförankrat så att vi kan prata med varandra i direktkommunikation och nå varandra i det som jag kallar för treenighet omsatt till människans talförmåga. Treenigheten känner alla kulturer till, där man tänker treenigheten i verkligheten. Men där har man väldigt förvillade teorier om treenigheten. För treenigheten egentligen gäller helheten och delarna, som är alltid två, för att kunna kommunicera med varandra. Antingen kommunicera två delar i helhetsmedvetenhet, då kommunicerar de i treenighet, för den tredje, den medvetenheten om tillhörigheten till hela verkligheten finns med. Kopplar man på det tredje så är det bara två. Då är det två viljor, två åsikter och två uttryckssätt kolliderar med varandra som aldrig kan avgöras med mindre än med kompromiss. Det är det där kompromisskommunikationen, där man kör på varandra med varsin välmenta politiska vilja, har ingen betydelse, man upplever sig själva som olika, och jag måste få min vilja fram och den andra måste få sin vilja fram. Det är två kommunikation. Och det kan aldrig leda till annat än kompromiss. Och kompromiss är inte förståelse, utan kompromiss är kompromiss. Det är gott och väl om någon kompromissar för att fred ska uppstå, men fred går inte att jämföra med kärlek. Går det? Fred betyder att vi slutar kämpa. Men av det uppstår inte plötsligt att vi känner varandra och vi älskar varandra. Däremot kommunikation, när hela verklighetsbilden, alltså Gud är med i bilden, som bjuder oss på en meningsfull skapelse. För är inte den tanken med i bilden, så är naturligtvis hela skapelsen ingenting att bry sig om, utan då ska vi göra något vettigt av en skapelse som ingen upplever som något att ta hänsyn till. Därför går miljön och knäna av människans fantastiskt ansträngda vilja att få ett bättre liv. För inte kan man ifrågasätta att 5 miljarder människor anstränger sig i dagens läge att få ett bättre liv, men helt blinda för vad livet bjuder oss på. Utan var och en i sin egen föreställning vad som jag anser vara bäst, och sen upprört i en politisk sammelsurium där man med omröstning försöker få det bäst som har flesta röster att förverkliga. Så är jag överdriven. Jag talar bara så som det är, och jag hänvisar till som lösning själva att vi kommer överens om talförmågan.
För om jag skulle börja prata här ungerska så skulle den inte förstå kanske någon. Men ingen annan. På grund av att om man inte är överens om ordens betydelse, ja, då är det inte värt att prata. Och det jag menar att det finns ingenting som hindrar att vi ska kunna komma överens om dessa ord som medvetande och tänkande, om medvetande i grunden och tänkande relativt, eller tänkande i grunden och medvetande är relativt. För om jag är inställd på att uttrycka mig utan att den tredje aspekten är med i bilden, bara i förhållande till mina medmänniskor, i hela tiden i den dualistiska aspekten, ja då är det naturligtvis inte medvetenhet om naturen med i bilden. Det betyder medvetenheten är borta. För medvetenhet måste man koppla ihop med naturförmedlat kontra det andra språkförmedlat. Och naturförmedlat kan vi lita på. Språkförmedlat aldrig annat än med klar medvetenhet om det naturförmedlade. Kan man lita på det naturförmedlade? Ja, varför är det tveksamt? Ja. För hur människan än tänker och hur människan än försöker ändra så har naturen alltid rätt. Så som det är, det vet alla människor, så är det. Och det där med bli, det är vanskligt. Om naturen uttrycker en bestående ordning i grunden som vi borde lära oss att förhålla oss till och inte bara tycka att det är hela värdelöst, utan vi ska göra något bättre. Men dessa saker sen, när man väl kommer överens om att vi ska rensa upp i den där otroliga mångtydigheten bland dessa oerhört viktiga grundbegrepp, ja då måste man hålla på tills det blir klarare och klarare så att vi kommer närmare och närmare varandra. Bryta därmed det där allmänt vedertagna främlingskapet. För vad är det som är människans jättestora problem när det gäller medmänniskan? Att det råkar vara så att skapelsen är så perfekt att den inte lurar oss och visar oss en människa. När människokroppar är inte människor utan människomedvetandet är människan bakom kropparna. Och det är skapelsen så perfekt att det har aldrig funnits en människa som har någonsin sett en människa. För hur vi än glor så ser vi antingen män eller kvinnor. Och det är den stora problemet. Det fullständigt olösbara jättestora problemet. Det är ett stort problem. Eller gör vi det till ett ofantligt stort problem så att det växer och till slut vet vi överhuvudtaget ingenting vad vi ska göra åt det. Barnen har väl inte det problemet? Nej. Men de börjar få det redan med 3-4 årsåldern. Tack vare att vi gör en allt större problem av det på grund av att vi gör ett stort problem av verkligheten, för vi vill inte förstå det utan vi vill ändra den. Och det är automatiskt att det återfaller på mänsklig gemenskap. För icke förty så är det ju mänsklig gemenskapens fredliga bärare är att män och kvinnor förstår varandra. För mänsklig gemenskap kan inte vara så som ofta i kulturen man föreställde sig, att
munkar söker sig till en kloster och kvinnor söker sig till en annan kloster. Va? Och sen greve kulverten mellan klostren som det hänt. För det kan inte vara vits med meningen med att isolera. Men är det en sån oövervinnelig problem med att komma överens? Och samtidigt har hela skapelsen gjort det så att det finns en oerhört stark dragningskraft mellan de två. Men sen är det repelationen som kommer härifrån är så oerhört stort att den kan inte längre överbrygga den där dragningskraften. Det håller inte längre. Det kommer en total kollision. Är det vettigt? Men jag vill inte lösa den ikväll. Men jag vill säga att det borde också vara påtalbar på samma naturförankrad grund som allt annat. Och är det bara påtalbar så blir det löst. För det enda som inte går att lösa är det som människan inte vill tala om. För allt i världen inte vill. För allt detta tabu, mystik, beror på att man inte vill. För man vill behålla som grund för kommunikation manipulationen. Välment, märk väl, manipulation har en ful moralisk uttryckssätt, en moralisk klang. Men jag använder inte i den bemärkelsen, jag använder uteslutande att vi tolererar en mångtydig talförmåga när det gäller dessa väsentliga grundbegrepp som rör vårt liv närmast. Som medvetande, kärlek, Gud, pluralism, flyt, alla dessa saker. Det bara flyter alltihopa. För Gud flyter lika mycket som allt annat, tyvärr. För man kan inte få stopp på detta flyt i språket med mindre än att man enar sig om de begreppen som vi använder när vi talar med varandra. Och det bara skapa en central intresse för det, en möjlighet att överhuvudtaget bland alla dessa tabus ska kunna komma till stånd att vi har inga tabus. I varje fall i ett forum där vi kan på ett disciplinerat sätt diskutera livsfrågor utan tabus. Naturligtvis kan man inte göra det på gatan idag på grund av att tanken är helt ny. Men man kunde sörja för via lite tidningshjälp och andra kommunikationshjälp. För man är ju så begränsad idag på grund av att allting hänger på massmedia och på allting. Men med lite draghjälp så skulle man kunna åstadkomma en sån forum där man ska kunna diskutera alla dessa grundläggande frågor utan någon mystik eller utan någon som helst begränsning, alltså just det där med tabus. Vi har hela vetenskapens tankedisciplin. Tyvärr vetenskapens tankedisciplin är begränsat till de mekanistiska förhållandena. Men i vilket fall som helst så har vetenskapens tankedisciplin blivit etablerad i verkligheten globalt så småningom. Från 1600-talet började i Europa och sen fortsatte globalt, blivit accepterad av hela mänskligheten och sedd som en räddning på grund av att vetenskapens tankedisciplin är uppbyggt på att erfarenhet 1 ska gälla och inte människornas tyckande och tänkande och uppfattning. En vetenskapsman kan inte inom ramen av de vetenskapliga institutionerna
kräva av en annan vetenskapsman att du ska minska respektera min åsikt för den blir utskrattad. Eller hur? Alltså en tankedisciplin som utan polis, utan något som helst ordningsmakt har spritt sig till hela jorden på grund av den grundprincipen att det är verkligheten som ska gälla och inte människornas tänkande och tyckande. Problemet är att vetenskapens tankedisciplin begränsat till de mekanistiska förhållandena, och vetenskapsmän säger själva, och det var grunden för deras tankedisciplin när de har grundat det, att meningsfrågan befattar vi oss inte med. Vi ser bara verkligheten, hur är verkligheten uppbyggd, men vi frågar inte varför det är uppbyggt så som det är. Ja, varför ska man inte kunna centralt ena sig att även kunna diskutera meningsfrågan med samma disciplin? Att det är verkligheten som gäller, naturen som gäller, och inte enskilda människornas tänkande och tyckande hit och dit som man räknar i matematiska tal och sen få fram en genomsnitt som är urlakat till max dessutom, med massa, och sen köra fram sådana lösningar som sen svarar med miljöförstörelse och psykisk nedgång så småningom, trots att det accepteras på grund av att på en linje bringar ett fördel. Men man kan inte hålla på det sättet, utan man måste ha en grund där man tar ställning till tillvarons mening. Och det enda möjlighet är att man förutsätter att tillvaron existerar på samma basis som vi. Alltså att vi är konfronterade med en medvetet ordning. Det betyder den urgamla gudsmedvetenhet, men då naturligtvis Gud och helheten som Gud och delarna, människorna med egenskapen medvetande tillsammans. Och inte med den föreställningen som ursprungligen var att Gud har skapat människan. Gud har skapat människokroppen för att kunna ge människan just det där perspektivet på skapelsen som skapelsen avser. Nu ska jag höra bara frågor och eventuella anmärkningar eller problem. Sen måste vi kanske avbryta. Tänk på skylten, tänk på de där begreppen. Och kan man tolka det här om jag, om en ung människa har ilurad av diverse aktiviteter att täcka på jag, min egen vilja, till exempel. Ja. Det har jag upprepat. Man är ju mentalt på den länge nog. Också på grund av detta, det finns ju andra orsaker. Men Det är allt en vet om man tolkar det i detta, så måste man gå upp till det här tänkandet på en högre verklighet för att kunna överhuvudtaget komma på en resonans. Det är det man fattar. Alltså barnen fattar. Man skulle också kunna fatta det, men han kan ju inte lägga bort den här nedvridna och avsatt psykiatriker med flera medgivna viljekänslan att det egna jaget ska uttryckas. Han kan inte lägga bort det med mindre än att han ansluter sig till sitt tänkande. Men om det skulle komma upp i samhället offentligt, så att det bryts det där tabun, att man får inte ifrågasätta den pluralistiska grundsynen. Man bara skulle släppa upp att visst kan man undersöka alternativet också. I samma ögonblicket när det skulle komma upp i talförmågan,
då skulle det ske en oerhörd förändring, omedelbart. Bara det kunde centralt på ett lugnt, sansat sätt, utan dessa bitska, hemska angreppsgrejer, utan varför inte? Varför kan man inte undersöka ett tankesystem som var odlat genom årtusenden? Varför inte? Vad kan vi förlora på? Lugnt, sansat. Det skulle omedelbart medföra en jättestor förändring. Bara för det kommer upp i talförmågan, det kommer upp på ytan. All mänsklig missbruk av talförmåga sker på grund av tabu, mystik, förbud. Säg om jag överdriver. Talförmågan är ljudfull utandning. Fredligare kommunikationssätt kan vi inte tänka oss. Kan man? Och då ska man kunna prata om vad som helst så länge man låter verkligheten gälla. För det är det som är avgörande. Det var avgörande för den vetenskapliga tankedisciplinen, trots att den var begränsad. Och den var avgörande under alla årtusenden även för den filosofiska tankedisciplinen. Tyvärr har vi inte historiskt minne av filosofisk tankedisciplin, för det historiska minnet naturligtvis är begränsat till dessa spänningsförhållanden som finns mellan människor, som är intressant för historieböcker. Det är krig och sådana saker, krig och fred. Dessa spänningar med manipulation mellan människorna. För det är historiens ämne. Historien kan inte berätta om fredlig vardag. För det är ingenting för historieskrivningen. Och därför om filosofin, alltså om de filosofiska tankedisciplinerna, alltså en verklig fredlig språkkommunikation mellan människor fungerar, det kan inte vara historisk nedärv. För det finns ingen anledning det finns inget att anteckna. Är det uppmärksammat? Går det hem? Och därför har vi inget historiskt minne av det. Men har säkerligen funnits kulturer och funnits människogrupper som har levt i en filosofisk enighet. Kristendomen var något av en liknande sak i sin början, trots att den har startat redan rätt så spänd. Eftersom det var en spänning mellan den ursprungliga gudstron, den israeliska eller judiska, och den kristna, och sen senare kom dessutom islam till med ytterligare en tolkning. Men ändå har medfört, för vad har egentligen Jesus gjort? Jesus har föreslagit i princip samma sak som jag föreslår idag, bara att Jesus kunde inte föreslå det på det sättet som jag kan föreslå det när den yttre vetenskapen har förverkligats, nått fram till den röda linjen, alltså uppträtt som en motpart mot den inre, mot den trean. Och på det sättet kan jag på ett enkelt sätt hänvisa till vetenskapens tankedisciplin och dessa saker, vilket Kristus inte hade möjlighet, för det fanns inte den infallsvinkeln på den tiden. Men jag ser Kristi stora roll i historien just i det att han har ändrat Guds egenskap från allsmakt och fullkomlighet till kärlek. Vilket sedan den kristna läran inte har fullföljt, utan den har övergått sen rätt så snart till att poängtera just allsmakt och fullkomlighet, som är omöjliga egenskaper att förstå. För ingen människa kan förstå vad allsmakt betyder, och ingen människa kan förstå vad fullkomlighet betyder.
Däremot kärlek, det behovet är medvetandets behov, varje medvetandets behov, och det kan man förstå bättre. Det säger något som man kan prata om. Men vad kan man prata om fullkomlighet? Klart att Gud har all makt, eftersom Gud, helheten, uttrycker skapelsen. Men för den skull behöver inte ha Gud egenskapen makt med i bilden. Eller är det tänkbart att Gud uttrycker skapelsen för att imponera på oss, vilket himla jävla makt han har? Är det tänkbart? Nej. Ingen människa kan förutsätta att Gud vill presentera sin makt, allsmakt för oss till fullkomlighet. Utan det som Gud vill presentera oss är ömsesidighet. Medvetande kontra medvetande. Och där har vi också det gamla problemet med likhet mellan Gud och människa. Som också framgår ur Bibeln, men naturligtvis väldigt med oförståndstolkat. Så att det finns inget nytt under jorden, eller på jorden, utan det är upprepning. Och så hänvisar jag till en annan också, som Kipling. Öster-öst och väster-väst, och aldrig mötes de två, förrän himmel och jord emot varann inför Guds domstol stå. Vi är där idag. Öst och väst, den österländska trean och västerländska tänkandet har mötts i den där röda linjen. Och vi står inför Guds domstol med en totalt psykisk nedgång på människorna och med en total nedgång på miljön. Kan man stå mera inför Guds domstol? Alltså inför naturens feedback, att besinna dig dåre, fortsätt inte på det där sättet, förstör det inte helt. Tack för ikväll.